Välkommen alla! Denna video kan förändra hur du lär dig svenska. Det är ingen vanlig lärvideo. Det är ingen lista med grammatikregler. Det är inga komplicerade vokabeltips. Den slösar inte bort din tid. Det är en klar och praktisk guide. Här ser du hur du kan använda ChatGPT, det bästa språkverktyget i världen, för att bli flytande på svenska. Din nivå spelar ingen roll. Kanske är du nybörjare och kan ännu inte säga en mening. Kanske förstår du redan något, men talar inte säkert. Kanske är din svenska bra, men du vill att den blir mycket bra. Denna video är för dig. För första gången har du ett verktyg som alltid finns där, varje dag, varje timme. Det talar klar svenska. Det svarar på varje fråga. Det rättar dina fel. Det dömer dig inte. Det ger dig direkt personlig träning. Men sanningen är, de flesta använder det fel. De öppnar det, ställer en fråga och stänger det igen. De vet inte att detta enda verktyg kan vara din privata svensklärare, din samtalspartner, din grammatiktränare, din vokabulärtränare, din uppmuntran och din dagliga motivation. Om du använder det rätt kan det ersätta böcker, kurser, appar och till och med lektioner i klassrummet. Det är som att ha den bästa svenskläraren i fickan och han blir aldrig trött. Tipsen i denna video är inte slumpmässiga. Det är riktiga enkla steg. Du kan börja direkt, hemma, gratis och på din egen tid. Mitt löfte. I slutet har du en klar plan. Du har riktiga tekniker. Ännu viktigare, du har hopp, även om du misslyckas tidigare. Även om du känner dig långsam eller skäms. Även om folk skrattar åt din svenska. Du kan ändå lära dig. Du kan växa. Du kan bli flytande. För denna gång är du inte ensam. Många pratar inte svenska för att de inte har någon att öva med. Kanske talar dina vänner inte svenska. Kanske är du blyg. Kanske gör du fel och andra skrattar. Kanske är du rädd att säga något fel. Därför stannar din svenska fast i ditt huvud. Du förstår, men du kan inte uttrycka dig. Du kan orden, men din tunga rör sig inte. Du lär dig varje dag, men när du ska tala blockerar du. Just här förändrar ChatGPT allt. Du kan ha en konversation på svenska när som helst. Mitt på dagen, på kvällen eller mitt i natten. Det är alltid där, det blir aldrig trött och det dömer dig inte. Du kan helt enkelt skriva att du vill ha en konversation på svenska och att du är nybörjare. Du kan säga att ChatGPT ska ställa frågor till dig, att du svarar och att det rättar dina fel. Det öppnar dörren till riktig träning. När du svarar och gör ett fel visar ChatGPT dig den rätta formen och du kan fortsätta. På så sätt lär du dig, förbättrar dig och talar utan rädsla. De mer avancerade kan be ChatGPT tala som en vän från Sverige, på enkel svenska, med korrigering bara för större fel. Om du till exempel säger något fel i dåtid visar ChatGPT dig den rätta formen och uppmuntrar dig. Märker du skillnaden? Istället för att memorera regler lever du språket och tränar som om du pratade med en riktig person. Om du är osäker när du skriver kan du be ChatGPT ställa enkla frågor till dig. En efter en. Vänta på ditt svar och sedan rätta. Det bygger långsamt din säkerhet. Dagligt tal med ChatGPT tar bort din rädsla. Tränar din mun. Visar dig riktiga meningsmönster. Låter dig se framsteg och motiverar dig för nästa dag. ChatGPT avbryter dig aldrig. Det dömer dig inte och det stressar dig inte. Även om din grammatik är fel rättar det dig vänligt.
Om du slutar, vänta det. Du behöver inte redan vara flytande för att börja. Du blir flytande för att du börjar. Många lär sig i skolan många år svenska och är ändå rädda att tala. Men om du tränar varje dag med ChatGPT, även bara 20 minuter, kan du tala mer på 3 månader än på 3 år. Det är ingen teori och inget passivt tittande. Det är riktig talträning, bara för dig, privat och utan rädsla. Och det bästa är, det är gratis och bara för dig. Om du använder det kommer du aldrig mer säga att du inte har någon att prata med. Nu handlar det om att använda ChatGPT som din personliga korrekturläsare och förklarare. Tidigare har du lärt dig att tala med ChatGPT och blivit säkrare. Nu går vi djupare. Ibland kan du redan tala lite svenska, men du är osäker på om din mening är rätt. Ibland skriver du en liten text men hittar inte felet. Ibland översätter du något men det låter onaturligt. Det gör framsteget långsamt och frustrerande. Du frågar dig om din mening är korrekt, varför din svenska låter konstig eller varför modersmålstalare säger det på ett annat sätt. Det värsta är, du slutar förbättra dig för att du är rädd att alltid göra samma fel och ingen rättar dig. Just här är ChatGPT starkt. Det är som en tränare för korrigering. Det rättar inte bara dina meningar utan förklarar också vad som var fel och varför. Så förstår du regeln och när du förstår den lär du dig för alltid. Du kan göra det på 2 sätt. Den första tekniken är: ge ChatGPT en mening. Om meningen är fel visar den dig den rätta versionen och förklarar grammatiken. Den visar dig rätt tidsform och varför du måste använda den. Så blir du inte bara rättad utan du lär dig också regeln. Den andra tekniken är: ge ChatGPT ett helt stycke. Be den förbättra grammatiken, meningsbyggnaden och onaturliga ord. Sedan förklarar den de viktigaste ändringarna. På det sättet lär du dig steg för steg att skriva mer naturligt. Om du till exempel skriver en mening som är rätt men låter onaturlig, kan ChatGPT skriva om den som en modersmålstalare skulle säga. Sedan förklarar den skillnaden. På det sättet lär du dig att man kan säga många saker på olika sätt, men några låter mer naturliga i samtal. På detta sätt lär du dig inte bara grammatik utan också hur människor verkligen talar. Det gör din svenska levande och inte konstgjord eller som i en skolbok. En annan teknik är: du skriver något på ditt språk och översätter det till svenska. ChatGPT förbättrar det och visar dig en mer naturlig version. I början är det normalt att översätta. Med tiden lär du dig att tänka direkt på svenska. Varje gång ChatGPT rättar dig kan du spara svaret. Du kan upprepa dina fel på helgen. För fel blir snabbt vanor om du inte rättar dem ofta. Nu har du ett verktyg som hjälper dig varje dag på ett klart och vänligt sätt. Föreställ dig 2 elever. Den ena tittar på videor och skriver meningar, men kontrollerar dem aldrig och gör samma fel i åratal. Den andra skriver bara en mening varje dag, men låter alltid ChatGPT rätta och förklara den. Självklart blir den andra flytande snabbare. Självklart förbättrar han sig snabbare. För framsteg i svenska betyder inte att göra mycket, utan att göra det rätt. Och nu kan du göra det rätt varje gång, gratis och utan rädsla. Du behöver inte vara perfekt för att börja. Du behöver inte lära dig grammatikböcker utantill. Du behöver bara börja skriva och fråga om din mening är rätt och hur du kan förbättra den.
ChatGPT kommer alltid att hjälpa dig. Nu handlar det om att med ChatGPT utöka ditt ordförråd. Många elever har problem med ord. Det beror inte på att de inte vill lära sig, utan på att de inte vet hur man lär sig nya ord på rätt sätt. Många söker 10 ord på Google, skriver dem i ett häfte, försöker lära sig dem utantill som läxor och glömmer dem efter en vecka. Det händer eftersom de bara läser orden, men aldrig använder dem eller känner dem. De kan betydelsen, men inte hur orden låter i verkliga livet. De samlar ord utan samband. Med ChatGPT kan du lära dig ord så att hjärnan behåller dem. Du ser dem i verkliga situationer. Du övar dem varje dag med smarta metoder. Du gör dem till en del av ditt tal utan att plugga dem utantill. Det handlar inte om att samla ord. Det handlar om att leva med dem, öva med dem och göra dem verkligen till dina. En metod är att lära sig 5-10 ord i ett sammanhang, inte ensamma. Istället för att bara få en lista kan du be ChatGPT om vardagliga ord med enkel betydelse och exempelmeningar. Du bör använda varje nytt ord i en situation som du förstår. Det förändrar ditt sätt att lära dig. Istället för att få en tråkig lista med svåra ord visar ChatGPT dig betydelsen, ett exempel och en situation. Till exempel betyder lämna att man lämnar något eller någon. Du kan se en mening där en man lämnar sin bil under en storm. Situationen kan vara bilen går sönder i starkt regn och han måste gå hem. Så är ordet inte bara ett ord. Det blir en liten historia som du kan se, känna och förstå. Din hjärna minns det inte för att du lärt dig det utantill, utan för att det är logiskt. En andra metod är att lära sig ordförråd efter tema. Din hjärna minns ord bättre när de hör ihop. Det är bättre att inte lära sig ord slumpmässigt. Med ChatGPT kan du be om ord på temat mat eller känslor som människor använder i relationer. Du kan också be om svåra ord för att prata om sorg. Varje gång får du exempelmeningar och situationer. Till exempel kan du lära dig ordet tillgivenhet. Det betyder en känsla av sympati eller ömhet. En exempelmening är: någon visar tillgivenhet eftersom han minns en annan persons favoritkaffe. Eller ordet försummelse. Det betyder att inte ge tillräcklig uppmärksamhet till någon. En exempelmening är: någon känner sig försummad när partnern inte längre svarar på meddelanden. På detta sätt blir ordförrådet verkligt och kopplat till livet. När du kopplar ett ord med en känsla och en situation känner du det och minns det bättre. För hjärnan minns berättelser, inte bara ljud. En tredje metod är att anpassa ordförrådet till ditt eget liv. Det är mycket starkt, men nästan ingen gör det. Du kan be ChatGPT om ord som du behöver för ditt dagliga liv, som att stiga upp, äta, arbeta, vila. Så får du användbara exempel. Dessa ord är inte svåra, men direkt hjälpsamma i ditt liv. Istället för sällsynta ord lär du dig saker som du verkligen kan säga. Om du använder dessa ord varje morgon för att beskriva din dag, känner du efter en månad inte bara nya ord. Du börjar också tänka automatiskt på svenska. På det sättet kommer den verkliga säkerheten i språket. En fjärde metod är att ChatGPT frågar dig. Ordförråd utan upprepning är som att lyfta vikter en gång och vänta att musklerna ska växa. Du behöver upprepning och kontroll.
ChatGPT kan ge dig små quiz, en fråga efter en annan, och ge dig snabbt det rätta svaret när du gör ett fel. På det sättet blir lärandet roligt, privat och utan press, som på ett prov. Bara du, din hjärna och dina dagliga framsteg. En femte metod är att använda nya ord i meningar och be ChatGPT om återkoppling. Målet är inte bara att känna orden, utan att verkligen använda dem. När du provar meningar kan ChatGPT kontrollera om de är rätt och förklara små fel som en ändelse eller en fel form. Så lär du dig inte bara, utan du behärskar också ordet. Du kan också be ChatGPT om en 30 dagars ordförrådsutmaning. Varje dag får du 5 ord med exempelmeningar och en liten uppgift. Till exempel kan du skriva eller säga en mening varje dag med dessa ord. Efter 30 dagar kan du mer än 150 användbara ord. Du behöver inte kunna tusentals ord. Du behöver bara kunna använda några 100 på rätt sätt och i verkliga livet. ChatGPT kan ge dig nya ord, förklara dem enkelt, visa dem i historier, testa dig med små quiz, rätta dina fel och hjälpa dig att öva igen. Det är inte bara en ordbok, utan en personlig tränare för ordförråd. Om du använder det varje dag så kommer du aldrig mer känna dig utan ord. För ord blir starka först när du kan använda dem. Med ChatGPT kan du ta orden från ditt häfte till din mun så att de blir verkligen dina. Med ChatGPT kan du också öva riktiga situationer. Om ditt mål är att tala svenska i vardagen och inte bara för prov eller böcker, då behöver du övning som du ofta inte får i skolan. Du blir inte flytande om du bara lär dig grammatikregler eller 1000 ord utantill. Du blir flytande om du kan svara riktiga människor i riktiga situationer. Den bästa förberedelsen för verkliga livet är att härma det. Men många elever kan inte göra det för att de inte har vänner som talar svenska. De har inga modersmålstalare nära och inga tillfällen att öva i butiker, på flygplatsen, med kunder eller i en anställningsintervju. ChatGPT kan vara din personliga övningsplats och det är mycket starkt. En metod är att öva vanliga situationer som rollspel. Till exempel kan du låtsas vara på restaurang och tala med en servitör. På det sättet lär du dig naturliga meningar, artiga uttryck och ord om mat. Du känner den riktiga rytmen i samtalet och du läser inte bara utan lever språket. En annan metod är att öva anställningsintervjuer. ChatGPT spelar chefen som ställer frågor till dig en efter en och ger dig återkoppling. Det gör dig säkrare, du lär dig formellt och professionellt språk och du tränar grammatik och tal under press, men i en säker plats utan rädsla. En tredje metod är att öva vardagliga samtal. Till exempel ett enkelt samtal med en vän. Så lär du dig att fråga och svara naturligt, använda moderna ord, dela känslor och hålla samtalet levande. På det sättet låter du äkta och vänlig och inte som en robot. En fjärde metod är att öva svåra samtal där känslor spelar roll. Till exempel när du ber din chef artigt om en ledig dag. Eller när du ber din granne sänka musiken. Eller när du säger till en vän att något har gjort dig ledsen, men du förblir ändå vänlig. Det är viktigt för det verkliga livet är inte alltid vänligt. Ibland måste du visa känslor, men ändå tala klart och respektfullt. ChatGPT ger dig en säker plats att öva sådana meningar och lösa missförstånd på svenska. Så blir du en självsäker talare.
En femte metod är att öva resor och offentliga situationer. Till exempel tala med en tjänsteman på flygplatsen, checka in på hotellet eller köpa en tågbiljett. ChatGPT kan göra hela samtal så att du kan förbereda dig. Så kan du öva hur man bokar ett hotell, ber om hjälp i en nödsituation eller talar med främlingar. Det bästa är du kan göra allt hemma när du vill. Många elever säger att de förstår svenska men kan inte tala. Orsaken är att de aldrig övar riktigt tal. Men nu kan du det, för ChatGPT ger dig alla typer av samtal tills du känner dig redo. Så bygger du din egen svenska värld och lever i den tills svenska känns naturligt för dig. Det är riktig språksäkerhet och det är precis vad denna träning ger dig. Nu handlar det om att ChatGPT ska lära dig svenska på din nivå. Många elever arbetar med övningar som är för lätta eller för svåra. De tittar på slumpmässiga videor och tappar motivationen. Med ChatGPT har du en privat lärare som gör lektioner bara för dig. De är inte för lätta och inte för svåra. Ett sätt är att be om en individuell lektion. Till exempel en plan på 20 minuter med ett grammatiktema, 5 användbara ord, en kort text att läsa och 3 meningar att tala. Du kan välja temat själv, till exempel nutid, dåtid eller något svårare. På det sättet bygger du ditt eget system och bestämmer takten. Ett annat sätt är att göra en studieplan för en vecka. Du har varje dag små uppgifter som blir lite svårare varje vecka. En vecka kan ha nya ord, en kort text, enkel grammatik, talövningar och i slutet ett quiz. Nästa vecka blir uppgifterna lite svårare. Det är bra, för små dagliga övningar är starkare än en lång lektion en gång i veckan. Så ser du långsamt dina framsteg och det gör dig säkrare. En tredje möjlighet är att du säger ärligt dina problem till ChatGPT. Kanske har du svårigheter med långa meningar. Kanske har du problem med artiklar som ett. Kanske låter du onaturlig när du talar informellt. ChatGPT ger dig då en enkel och klar lektion, varje gång utan kritik och utan väntan. Du är inte svag för att du lär dig svenska. Du är stark för att du fortsätter alltid. Med ChatGPT är du aldrig ensam. Du har ett system, stöd och kontroll över ditt lärande. Det är inte en skola och inte en lärobok. Det är din personliga resa med svenska och du bestämmer vägen. Så blir svenska ditt språk och inte bara ett skolämne. Många elever gör felet att de alltid översätter i huvudet istället för att tänka direkt på svenska. Varje mening börjar i deras modersmål, blir översatt ord för ord och när de vill tala är det för sent. Då känner de sig långsamma och osäkra. De tror att de inte är smarta nog. Men problemet är inte intelligens, det är metoden. Riktig förändring börjar när du slutar översätta och tänker direkt på svenska. ChatGPT är den bästa tränaren för denna nya väg. Ett sätt är att använda dagboksfrågor. Du kan be ChatGPT varje dag om 3 frågor. Till exempel: vad var det finaste med din dag? Vad oroar dig? Vilket minne får dig att le? Om du svarar ärligt börjar dina tankar födas på svenska. Här slutar översättningen och riktigt tal börjar. Ett annat sätt är att använda ChatGPT som en samtalspartner. Du berättar någonting personligt och ChatGPT ställer frågor och hjälper dig att säga mer. Så håller samtalet igång och du tänker och talar på svenska samtidigt.
Ett tredje sätt är att beskriva din dag i realtid. Du kan tala i 5 minuter om vad du gör just nu, som att stiga upp, borsta tänderna eller göra te. ChatGPT rättar och förbättrar dina meningar. Om du gör det flera gånger per dag tränar du din hjärna att arbeta direkt på svenska. Ett fjärde sätt är att testa din hastighet. Du kan be ChatGPT ställa dig personliga frågor och du måste svara snabbt. Efteråt säger det om din mening lät naturlig. Så lär du dig att reagera snabbare, tala tydligare och bli säkrare. Om du i början fortfarande översätter i huvudet är det normalt. Men du får inte stanna där. Att översätta är som en båt som hjälper dig att korsa en flod. Men efter en stund måste du gå av och börja gå. När svenska blir din första reaktion och din naturliga tanke blir samtal, intervjuer och dagliga beslut lättare. Du slutar att stanna, du slutar att tvivla. Du talar enkelt för att du nu tänker på svenska. ChatGPT hjälper dig att nå denna punkt snabbare och med mindre rädsla. Nu är du i slutet av denna guide. Du har inga ursäkter längre och ingen förvirring. Du har en klar plan med många metoder och tekniker för att bygga självförtroende, flyt och säkerhet. Vänta inte och var inte rädd. Börja nu. Använd inte ChatGPT som en genväg utan som en övningsplats, som en säker plats och som ett träningsfält. Kom ihåg, det handlar inte bara om svenska. Det handlar om att bli den person du vill vara. En person som talar modigt, utan gränser och utan att be om ursäkt för sin röst. Kom ihåg dessa idéer, öva dem och dela dem med någon som känner sig fast eller osäker. För vi är inte här bara för att lära oss svenska. Vi är här för att växa genom svenska. Detta är inte slutet, det är början på ditt nya liv. Gå framåt, tala med mod och titta aldrig tillbaka.